Du lyssnar på Sveriges Radio. Det här är P3. I början av 90-talet börjar Thomas Quick erkänna gamla ouppklarade mord. Och snart står det klart att han har betydligt mer att berätta. Det framgår ju att han har begått pedofila övergrepp redan som 15-åring i grundskolan, och att när han grips för det så framkommer det fler äldre, att han överfaller fler som inte anmält det. Det var så egentligen under hela den här tiden att det var ett antal fall som var aktuella hela tiden, kan man säga, mer eller mindre utredningsmässigt, på grund av att han vid en viss punkt i sitt berättande om ett fall kunde avvika och plötsligt börja berätta om ett annat fall som han fick en association till. Men i takt med att Thomas Quick erkänner fler och fler brott ifrågasätts samtidigt hans trovärdighet mer och mer. Var han i själva verket en notorisk lögnare med makabra fantasier? Den 11 januari i år i Gällivare tingsrätt uppträdde Sveriges mäste massmördare Thomas Quick. Men är Quick verkligen skyldig till morden? Kan man lita på hans erkännanden? Jag menar att det finns saker i det som inte är utrett. Det finns exempelvis väldigt mycket tecken på att det här kan handla om falska erkännanden. Men när man kommer till de här kritiska punkterna, hur mordet gick till och hur de är dödade, då är det ju, går det inte bort sig från det här. Och enligt åklagaren har Quick kunnat berätta detaljer som gör att åklagaren är övertygad om att Quick talar sanning. Efter 8 fällande domar hade man antingen att göra med Sveriges genom tiderna värsta seriemördare eller skickligaste mytoman. Det tyckte jag var mycket konstigt. Och jag började liksom läsa domar och började prata med folk och sådär, och förstod ju att det här är ju inte klokt, kort sagt. You must be convinced beyond every reasonable doubt. Ni måste vara övertygade bortom varje rimligt tvivel. En sån allvarlig rättsröta som nu är på gång i det här landet, det förvånar mig. Det här är P3 Dokumentär om Thomas Quick. Jag heter Kristoffer Hansson. Det finns flera händelser som kan sägas utgöra startpunkten för historien kring Thomas Quick. För allmänheten skulle han dock bli känd i samband med att av hans första erkännanden i början på 90-talet. Erkännandet rörde det uppmärksammade fallet med den försvunne Johan Asplund. En händelse som tog sin början 1980, då 11-årige Johan en dag försvinner spårlöst i Sundsvall. Men Thomas Quick var då okänd för allmänheten och för polisens utredare. Händelsen med Johan Asplund däremot blev enormt uppmärksammad då när det begav sig på 80-talet. Och fick än mer uppmärksamhet när Thomas Quick kom in i bilden långt senare. Fallet spelar därför en central roll i historien om Thomas Quick. Journalisten Gubbjörn Stigson på tidningen Dala-Demokraten minns fallet när det utspelade sig. Det fick ett väldigt genomslag. Jag menar, Johan-fallet är en klassiker, och det har först ett oförklarat försvinnande. Ett barn försvinner i tomma intet. När en möjlig gärningsman till slut dyker upp blir det den före detta brottaren Pelle Svensson som kommer föra föräldrarnas talan. Han var nybakad advokat, hade haft något enstaka mål innan. Och det var ju perfekt för honom att föra det här då. Och sen kom ju skyllningarna mot den här mammans gamla pojkvän. Men fallet skulle bli unikt på många sätt. Eftersom indicierna mot mammans gamla pojkvän ansågs som så svaga, fanns det ingen åklagare som ville driva fallet i tingsrätten. Alternativet var att Johan Asplunds föräldrar tillsammans med advokaten Pelle Svensson själva axlade rollen som åklagare i ett så kallat enskilt åtal. I Sverige en extremt ovanlig åtgärd. Det enskilda åtalet var i sig så ovanligt att fallet fick mycket uppmärksamhet enbart av den anledningen. Det här målet rör sig alltså om ett så kallat enskilt åtal där föräldrarna till Johan med hjälp av advokat Pelle Svensson åtalar en 45-årig före detta sambo till Johans mor för människorov. Mannen skulle enligt åtalet ha fört bort pojken då denne försvann i november 1980. Anledningen till det enskilda åtalet är att läns- och riksåklagare inte ansett sig ha bevis nog för att åtala mannen. Då kan man ta till enskilt åtal. Men samtidigt riskerar i det här fallet både föräldrarna och deras advokat som fungerar som åklagare i målet att i sin tur kunna åtalas för obefogat åtal om mannen frikänns. Efter en drygt en månad lång rättegång i Sundsvalls tingsrätt väntade alla spänt på vad utgången i det uppmärksammade målet skulle bli. Idag avslutades Johan-rättegången i Sundsvall efter 4 veckors tingsrättsförhandlingar med slutpläderingarna av advokaterna Pelle Svensson och Olof Arvidsson. Det mest uppmärksammade denna sista rättegångsdag var när den försvunne 11-årige Johans mor, Anna Klara Asplund, bad att få säga några ord till rätten. De här veckorna har för mig varit kulmen på en mångårig djup smärta. Jag kom hit i förhoppning att få fram hela sanningen om mitt enda barns försvinnande. Men dessa dagar har inte bringat någon klarhet angående vad som slutligen hände Johan sedan han förts bort. Johan har till och med på något sätt försvunnit ur rättegången.
Det som skulle handla om ett litet barns oförklarliga försvinnande har istället kommit att röra sig om min handel och vandel. Johan var mitt allt, mitt enda barn. Han var glädjen och centrum i mitt liv. För mig är denna rättegång en överlevnadsfråga. Jag måste få veta sanningen om vad som hände med mitt barn. Jag vet inte var han finns och jag har inte ens en grav att gå till. Min son är spårlöst försvunnen och jag frågar mig om samhället verkligen och stillatigande kan acceptera att ett barn försvinner på detta sätt. Både Pelle Svensson och Olof Arvidsson var i sina slutpläderingar lika övertygade om att gå segrande ur rättegången. Svensson ansåg att alla tvivel om den åtalade 45-åringens skuld skingrats under det vittnesmål som kommit fram under rättegången. Medan Arvidsson en stund senare ansåg samma vittnesmål och bevisning helt utan värde. Olof Arvidsson passade också på att ge rådmannen och nämnden en påminnelse om hur man enligt gammal anglosaxisk rättstradition måste döma i ett sånt här mål där det bara finns indicier. You must be convinced beyond every reasonable doubt. Ni måste vara övertygade bortom varje rimligt tvivel. Det är alltså åklagarens bevisbörda i England, det är åklagarens bevisbörda i Sverige och i alla rättsländer som har rättstradition. Övertygad bortom varje rimligt tvivel. I april 1985 kom så domen. Och vi ska börja med Johan-målet. Pelle Svensson vann alltså i det här målet. På förmiddagen fällde Sundsvalls tingsrätt domen över den 45-årige Sundsvallsbo som advokat Pelle Svensson alltså hade väckt så kallat enskilt åtal mot för människoro. 45-åringen dömdes till 2 års fängelse för olaga frihetsberövande av den 11-årige Johan Asplund som försvann spårlöst från sitt hem i Sundsvall för snart 5 år sedan. Sundsvalls tingsrätt säger att bevisningen har en sådan samlad styrka att det måste anses utrett att Sundsvallsbon haft att göra med Johan Asplunds försvinnande. Här kunde också fallet med Johan Asplund varit slut om det inte varit för en helomvändning som skulle komma i hovrätten 1 år senare. Efter att Pelle Svensson drivit fallet i hopp om att mannen skulle fällas för människorov hade utfallet blivit olaga frihetsberövande. När fallet 1986 kommer upp i hovrätten utökar Pelle Svensson anklagelserna från att inte längre bara gälla människorov. Journalisten Gubbjörn Stigson berättar. Pelle, han yrkade inte bara mord, han yrkade hela skalan med alternativ. Det är en av myterna som har odlats att Pelle gjorde bort sig genom att yrka mord. Han yrkade mord, människorov, våldet i annans död och olaga frihetsberövande. Så hela skalan fanns där. Och han förde i process fick honom fälld för olaga frihetsberövande i 2 års fängelse i tingsrätten. Fick en väldig bakläxa i hovrätten att han inte ens hade försökt bevisa sina påståenden. Så det är en tunn indiciekedja som vi lite närmare granskning spricker. Så det var ju ett infekterat fall. Den 46-årige man som Johans föräldrar anklagat för att ha rövat bort och mördat pojken frias nu helt av hovrätten. Den 46-årige mannen som tidigare varit sammanboende med Johans mor, Anna-Klara Asplund, dömdes i tingsrätten till 2 års fängelse för olaga frihetsberövande. Tingsrätten ansåg att mannen på något sätt låg bakom den 11-årige Johans försvinnande. Men hovrätten ogillar nu åtalet och 46-åringen går fri. Hovrätten kritiserar också Pelle Svensson för anklagelserna om mord och människorov och säger att det inte finns något som helst objektivt stöd för dem. Pelle Svensson var i förmiddags mycket besviken när han läste den friande domen och han menade att hovrätten gjorde hans huvudvittnen till lögnare. Det jag borde ägna mot i framtiden är att bli bonde på heltid eftersom jag tycker att om man kämpar med ärlighet och försöker att göra sitt bästa och visa vad som är sanningen, men domstolen förvandlar då vanliga personer till lögnare. Och en sån allvarlig rättsröta som nu är på gång i det här landet, det förvånar mig. Som en kommentar till det här så kan man säga att domen är dubbelt tragisk i den meningen att hovrätten också klart säger ifrån att den 46-årige mannen inte talar sanning om alla sina förehavanden strax före Johans försvinnande. En misstro mot mannen hänger alltså kvar. Och här i Sundsvall är han också i många enskildas ögon skyldig till Johans försvinnande. Efter det kommer man inte längre i sökandet efter sanningen om vad som hänt den försvunne Johan Asplund. I och med den friande domen i hovrätten lades fallet i högen med tragiska försvinnanden som inte skulle bli uppklarade. Mot bakgrund av det enorma intresse som rättegången ådragit sig i mitten av 80-talet skulle medierna få anledning att skriva om fallet igen många år senare. Men nu, i början av 90-talet, skulle huvudrollen spelas av en okänd patient på Säters sjukhus. En person vid namn Thomas Quick. Ja, det var Expressen, började med att Expressen berättade att en dittills sammanhanget okänd person hade erkänt att han mördat Johan. Det var stort när Johan försvann, det var stort när processen pågick och det blev stort när Quick erkände. En sensationell lösning på ett klassiskt fall då. När Johan Asplund-fallet nu återigen blir intressant är det ingen som vet att detta också kommer bli startskottet på en mångårig följetong om den då okände Thomas Quick. Det blir överåklagare Christer van der Kvast som får det återupptagna ärendet på sitt bord. Det var det så välkända Johan Asplund-fallet och inledningen var att vi helt enkelt fick besked
Härnösand, där jag då satt som överklagare, att en person intagen på Säter hade börjat berätta om detta och med en inriktning att han skulle vara gärningsman. Och de larmade så att säga från Säter att han ville ha en kontakt och ville berätta om saken. Året 1993. Thomas Quick är intagen för sluten psykiatrisk vård på Säters sjukhus. I terapisamtalen har han börjat prata om svåra och plågsamma minnen som förföljer honom. Minnena härrör från mord som han ska begått flera år tidigare. Quick berättar att han är inblandad i Johan Asplunds försvinnande 13 år tidigare och att han också mördat den 11-årige pojken. Fallet med den försvunne Johan hade ju fått ett enormt genomslag i media då det var aktuellt. Men efter att den misstänkte gärningsmannen hade frikänts 1986 hade inte mycket hänt fram tills nu, då Thomas Quick sensationellt trädde fram som en alternativ gärningsman. Men även om nu Johan Asplund-fallet under 1993 fått nytt bränsle i och med Quicks berättelser, så skulle det dröja ända fram till 2001 innan det återigen prövas i en domstol. Thomas Quick hade nämligen mer att berätta. Vi hör journalisten Gubbjörn Stigson. Första förhöret hålls då i mars 93. Då har hans terapeut kommit så långt så han inser att det är realistiskt att tro att han har begått det han har sagt. Han har kommit fragment så här i terapin. Och då erkänner han, då gäller Johan Asplund. Men under det första förhöret så erkänner han också att han har mördat Thomas Blomgren i Växjö 64 när han är 14 år. Han begått sitt första mord som 14 år, om det är riktigt. Det första erkännandet som han nu försöker gå till botten med handlar inte alls om Johan Asplund. Istället blir det fallet med den mördade Thomas Blomgren 1964. Detta skulle i så fall vara Thomas Quicks första mord, som han begår när han endast är 14 år gammal, precis som offret Thomas Blomgren. Men vid den här tiden bär Thomas Quick fortfarande det namn som han fått från början, nämligen Sture Bergvall. Thomas Quick blir han först efter ett namnbyte i vuxen ålder. Enligt hans berättelse skulle han 1964 ha rymt från hemmet i Falun och sedan tagit sig till Växjö där han träffar Thomas Blomgren. Av någon anledning stryper sedan Sture Bergvall den jämnårige Thomas Blomgren med sina bara händer och fallet förblir ouppklarat. När han 1993 erkänner mordet är det redan preskriberat. Så mot reglerna så öppnar man det just för att kontrollera om det gick att stämma av hans berättelse mot gjorda fynd och omständigheter vid mordet. Och det gjorde man, och det påstår van der Kvast att han sa då så mycket och visade så mycket så att han skulle, om inte hade varit preskriberat, skulle han ha åtalat och förväntat sig en fällande dom. Thomas Quick berättar nu också att han 3 år efter Thomas Blomgren, 1967, mördat den 13-årige pojken Alva Larsson från Småland. Precis som i fallet med Thomas Blomgren 3 år tidigare, förblev också det här ett ouppklarat fall med många frågetecken. Även om Thomas Quick vid tiden för erkännandena 1993 redan sitter på Säters sjukhus för psykiatrisk vård, så är det inte på grund av begångna mord. Anledningen till hans vistelse på Säters sjukhus är en helt annan. I slutet av 80-talet har Thomas Quick sällskap av en 16-årig yngling som han lärt känna en tid innan. Tillsammans har de nu planerat ett bankrån. Thomas Quick och 16-åringen tränger in hos en familj i Grycksbo och tvingar mannen i familjen, som är bankdirektör, att bege sig till banken för att öppna kassavalvet. Under tiden stannar Quick kvar i hemmet tillsammans med bankdirektörens fru och barn. Vi hör journalisten Gubbjörn Stigson igen. Han håller mor och son i gisslan och hugger i knivväggar med kniv och till och med i sängen. Och måste ha varit fruktansvärt upplevelse för dem, vilket de ju säger också i rättegången. Då. Han sa, vet mamman, så jag vet att de inte kommer, men ändå kommer de varenda natt. Kommer de. 16-åringen döms till 3,5 års fängelse, medan Thomas Quick återigen hamnar inom den psykiatriska vården och Säters sjukhus. För det här var nämligen inte heller hans första kontakt med Säter. Redan i tonåren är Thomas Quick, då Sture Bergvall, i kontakt med den psykiatriska vården. Hans intresse för unga pojkar hade nämligen börjat visa sig redan i tonåren. Ja visst, jo, men han var ju pedofilsadist. Det framgår ju att han har begått pedofila övergrepp redan som 15-åring i grundskolan, och att när han grips för det så framkommer det fler äldre, att han överfaller fler som inte har anmält det. Han relegeras från Fjällstedtska skolan i Uppsala, en realskola för blivande slags högstadium kan man väl säga då, för blivande präster. Och där får han sluta efter upprepade försök till sexuella kontakter med skolkamrater, som det står i handlingarna. Så han har ju en pedofil läggning. I den rättspsykiatriska undersökningen sedan 69 då, så konstateras han vara pedofil, sadist och utomordentligt farlig för annans säkerhet i liv och lem, som det står ordagrant. 1969 arbetar ändå 19-årige Sture Bergvall på lasarettet i Falun. Men det hade i sin tur föregått av en rad övergrepp. Första våldtäkten begick han ju 69 på våren i mars på en 9-åring här
nere på stan, drog in honom på en bakgård. Sen är han på skolgården i Östra skolan här, och då är det inte så grovt, då är han på en och tar på honom utan på kläderna och sådär. Så drar han en pojke i diket utanför lasarettet. Men han kom också undan. Han erkände att ett våldtäktsförsök, men sedan nekade han och så dömde han bara för ofredande, misshandelsbrottet ofredande, för att dra in honom i diket. Sen när han kom på lasarettet då, den här på kvällen den 29 oktober. Han kom till lasarettet där han hade jobbat natten innan, så hade han gripits för de här tre första överfallen. Erkänt, de bett att få gå hem och sova, istället går han ut och går på systemet och super sig full. Och så ringer han till en arbetskamrat och ber att få komma upp och prata av sig. Och hon är förbannad på honom för att han är full då, men det veknar genom en smörgås och så får hon larm. Då tar han på sig en vit rock, går in i ett rum där det ligger fyra pojkar. Han har tagit tempen på dem på morgonen innan han slutar. Och så våldför han sig grovt på en av dem och stryper honom medvetslös. Han släpper greppet när pojken får kraftigt näsblod. Så det är möjligt att det här näsblodet då räddar livet på pojken. Men han tror att han har dödat honom, så han ringer till någon läkarjour, så det kommer läkare dit. När arbetskamraten kommer tillbaka så är allting lugnt och hon ser att han har gått och tror att kommer en läkare, vilket var det dödsfallet, och hon vet ingenting. Och så går det ett tag och så, då, när de går så ringer pojken och då hittar hon honom då insmord med blod och madrassen på sned under sängen, och han vill inte säga någonting. Och så kommer polisen och blir ännu mer överraskad. Och så kommer Sture Bergvall själv. De vill se pojken. Och så visar det då att han har begått och gått och väl en grov våldtäkt, mer än så. Thomas Quicks liv är präglat av ständiga kontakter med den psykiatriska vården. Och efter gripandet i samband med det brutala bankrånet 1990 hamnar Thomas Quick återigen inom den psykiatriska vården och Säters sjukhus. Där skulle man också kunna tro att hans dagar i frihet nu var över. Att han sitter inlåst fram till morderkännandena ett par år senare. Nej, det gör han faktiskt inte. Han hamnar ju på slutenvård då. Jag vet att det grämde länsåklagaren att han bara kunde döma honom till vård, för han tyckte det var som nidingsdåd. Men han hamnar ju på Säter och där får han ganska snart ganska omfattande friförmåner. Så han är faktiskt ute och rör sig i samhället. Han hinner skaffa sig lägenhet i Hedemora. Han är ute och hyr bilar och åker långa vägar som man inte vet var han har varit. Under de här åren fram till januari, jag tror den 24 januari 94, så bestämmer sig Göran Kjellberg, som är chefsöverläkare på Säter, för att låsa in honom för gott. I början av 90-talet byter Thomas Quick identitet. Fram tills nu har han hetat Sture Ragnar Bergvall. Efternamnet Quick är mammans flicknamn. Men valet av förnamn är värt att notera. Thomas hette ju också den 14-årige Thomas Blomgren, som enligt Quick blev hans första mordoffer 1964. I kriminologisk litteratur finns många exempel på seriemördare som i sin förvridna föreställningsvärld försöker behålla makten över sina offer, antingen genom att samla på symboliska troféer eller att ta deras namn. Vi hoppar fram i tiden till 1993. Thomas Quick har precis börjat berätta om mordfall som han är inblandad i, bland annat de två preskriberade fallen från 60-talet med Thomas Blomgren och Alva Larsson, och inte minst uppmärksammade försvinnandet av Johan Asplund 1980. Men inget av dessa ärenden kommer bli det första som nu prövas i en rättssal. Journalisten Gubbjörn Stigson igen. När man koncentrerar sig på Johan och Blomgren är ju med Alvar, och så plötsligt kommer Selmanovic istället. Och det är samma här. Utan att han hade sagt någonting hade ingenting kommit fram av det här. Selmanovic då, när han började, jag pratade med, vad heter han, Harry Nyman på kriminalen i Piteå. Och så ja, från början så letade vi rätt planlöst. Men den här mannen kom in, så gav han ju detaljer som gjorde att vi gjorde betydligt mer fynd, säger han. Ja. På den vägen är det. 15-årige Charles Selmanovic försvann i Piteå 1976. Under samma period var Thomas Quick försöksutskriven från psykvården. Det här kommer nu att bli det första fallet där Thomas Quick ska prövas som en möjlig gärningsman. Vi hör överåklagaren Christer van der Kvast. Det var så egentligen under hela den här tiden att det var ett antal fall som var aktuella hela tiden, kan man säga, mer eller mindre utredningsmässigt, på grund av att han vid en viss punkt i sitt berättande om ett fall kunde avvika och plötsligt började berätta om ett annat fall som man fick en association till. Det var ju ganska överraskande hopp ibland mellan de här olika mordfallen, de man lyckades identifiera då, som jag säger, till tid, plats och offer. Och det var så det gick till hela tiden, att då fick man avgöra vad man skulle ägna sig åt, och det var ju min sak att bestämma. Ja, han började berätta då om att han hade fått bort en pojke i, man pratade om den mörka pojken, tror jag, i början. Och så beskrev man väl honom utseendemässigt. Och så beskrev han Piteå. Och Quick berättade då att när han fick kontakt med den här pojken, det var ju han och en bekant. Han träffade ju en massa
umgicks med homosexuella män då, där de hade sex med varann, men då, och de var också ute och sökte efter andra, och de här var ute i det ärendet då. Men de kom till att åka ända upp till Peter, och det var ju märkligt. Och sen är det ju en massa detaljer om kläder och sådär som man kan möjligen ifrågasätta, kanske konstigt ut att han säger fel saker och sådär. Och sen påstår han då att de har åkt och mördat honom, och så har de grävt ner honom en bit in i skogen, lagt honom fram stupa, och så har han tagit med sig ett lårben och ett underben. Om det saknas ett lårben och ett underben på skelettet. Och sen rymde han ju. Här rymde han, och då blev han, då körde alla tidningar en annan bild på honom. Då blev han Thomas Quick med hela Sverige. Den så kallade Sätermannen har rymt. Mitt på dagen idag lyckades han fly från Säters sjukhus där han är patient. Den 44-årige så kallade Sätermannen är misstänkt för 5 mord på unga pojkar, bland annat på 11-årige Johan Asplund i Sundsvall. Enligt Borlängepolisen lyckades mannen springa ifrån sin vårdare när han promenerade inne på sjukhusområdet vid lunchtid idag. Polisen har sökt honom hela eftermiddagen och också fått förstärkning från andra polisdistrikt av hundpatruller. Främst har man sökt i ett skogsområde nära sjukhuset, men enligt ett sent tips så ska mannen istället ha varit synlig i utkanten av Säters samhälle. Det här är den bild som nu sprids över landet i jakten på Thomas Quick. Men sannolikt har han efter rymningen från Säter ändrat utseende. Vittnen har sett honom utan skägg, och tar han sen av sig glasögonen förändras utseendet ytterligare. Thomas Quick är heller inte Sätermannens ursprungliga identitet. Han bytte namn för snart 2 år sedan, och det var därefter han började berätta under terapisamtalen på Säters sjukhus. Mannen som var dömd till sluten psykiatrisk vård efter ett bankrån 1990 berättade plötsligt att han förgripit sig sexuellt och sen mördat unga pojkar. Han säger att han begått 5 mord sedan 1964, då han själv bara var 14 år gammal. Det mest uppmärksammade av de 5 är mysteriet med Sundsvallspojken Johan Asplunds försvinnande, som alltså kan ha sin lösning i Thomas Quicks erkännande. Sätermannen beskrivs av både poliser och läkare som mycket farlig. Borlängepolisen tänker nu skicka ut rikslarm efter mannen. Den så kallade Sätermannen är fortfarande på fri fot. Det stora polispådrag som har sökt efter 44-årige Thomas Quick sedan han igår sprang ifrån sin vårdare under en frigång trappar ikväll ner spaningarna. Flykten var mycket välplanerad. Det är polisen övertygad om ikväll, då det står klart att 44-årige Thomas Quick lyckas komma undan trots stora polisinsatser. I tryckande värme pågick hela dagen idag jakten i skogsområdena kring Ockelbo i norra Gästrikland. Rymningen i juli 94 var naturligtvis en mindre skandal. Inte minst med tanke på att Thomas Quick precis börjat lämna sådana uppgifter om mordet på 15-årige Charles Selmanowicz, att man nu ville pröva fallet på nytt i en domstol. Och irritationen märktes inte minst hos den dåvarande rikspolischefen Björn Eriksson. Vad det handlar om är att om man har en mördare och våldsverkare som ska upp i rättegång för den typen av brott om några månader, så handlar det inte ett dugg om rehabilitering. Då handlar det om hur en sådan människa hanteras inför en sådan rättegång som förestår. Och där väger allmänhetens skyddsintresse klart över. Och är det så att man då hamnar i frigångssituationer och annat, då får man tillse att man har så mycket personal och annat med sig, så rymning är omöjlig. Han har gjort fel i Säter. Förefaller så, ja. Han hade frigång på lasarettsområdet, och så sprang han helt enkelt ifrån vården. Och så var det någon annan medpatient som var försökte skriva eller hade permis, som var stod där med en bil. Så stack de iväg. Och så var de uppe vid hans äldsta systers sommarstuga i Hälsingland. Och så skildes de åt. Då säger Quick att han tänkte dra död på kompisen först, men ändrade sig och skickade iväg honom. Och så ringde han till polisen. Och gick han till en bensinmack utanför Bollnäs, och så sa han att frågan fick låna telefon. Och så ringde han och hej, det är Thomas Quick. Och här är Morgonekot onsdag. Sätermannen Thomas Quick gripen. Han ringde själv till polisen igår kväll. Ja, Sätermannen Thomas Quick greps strax efter klockan 21 igår kväll. Helt odramatiskt efter att ha angivit sig själv. Polisassistent Christer Blomer berättar. Han ringde från Statoilmacken i Alfta, ringde in till polisstation här, och så lugnt och sansat då att jag vill ge upp mig. Och då frågade jag, vem är du då? Quick, svarade han. Jaha, jag väntar utanför, sa han, och då åkte vi dit direkt. Jag och en hundförare. Efter återförandet till Säters sjukhus kunde man så 4 månader senare, i november 94, genomföra den sedan tidigare planerade första rättegången mot Thomas Quick gällande mordet på Charles Selmanowicz, som han erkände strax innan han rymde. I november 1976 försvann 15-årige Charles Selmanowicz efter en skoldans i Piteå. Idag hålls med skärpt säkerhetskontroll rättegången mot Thomas Quick, som under sin vistelse på Säters sjukhus har erkänt en serie mord. Däribland mordet på 15-årige Charles från Piteå.
En jacka med en sko och en såg visades upp som bevismaterial. I åklagarens förundersökning framgår att Thomas Quick tillsammans med en homosexuell kamrat åkte från Falun till Piteå för att leta efter en pojke att utnyttja sexuellt. En resa som enligt Quick slutade med att Charles Selmanowicz ströps, styckades och grävdes ner i ett skogsparti utanför Piteå. Förra hösten hittades kvarlevorna av Charles Selmanowicz och enligt åklagaren har Quick kunnat berätta detaljer som gör att åklagaren är övertygad om att Quick talar sanning. Bland annat stämmer Quicks beskrivning av den styckade kroppen med fynden. Han har också beskrivit den plats där den såg han använt vid styckningen senare hittades. Men den medgärningsman som Thomas Quick ska haft ett förhållande med och som han också hävdade var med vid mordet på Charles Selmanowicz hade en kort tid efter händelsen tagit sitt eget liv och man kunde därför inte gå till botten med hans skuld i fallet. Vi hör journalisten Gubbjörn Stigson. Och så berättar han ju om den här karen då, medhjälparen. Och när man börjar granska honom då så berättar hans fru då att han upptäckte ganska snart att han var homosexuell och att han levde ett eget liv och skilda sovrum. Hans anhöriga säger att han förföljde och blev chanserad väldigt och såg nedgången ut. Och det kan man ju tänka sig möjligen att man var lite med om ett mord. Och ställdes inför fullbordat faktum som man inte ville alls vara med om. Och möjligen inte stod ut med det. Det förefaller ganska logiskt. Troligt, sannolikt. Och så tog han livet av sig ett halvår efter. Hans självmord är liksom en kvittens på att berättelsen i sig är riktig då. Domen i Selmanowicz-fallet blir fortsatt sluten psykiatrisk vård. Men knappt hade den rättegången avslutats innan nästa drar igång. Den så kallade sätermannen Thomas Quick har delgivits misstanke för mordet på ett holländskt par 1984 i Apojaure i Lappland. Det holländska paret knivhöggs till döds när de sov i sitt tält. Flera personer har tidigare varit aktuella i utredningen men de har alla avförts. För många stod det nu klart att Thomas Quick kunde vara en av Sveriges värsta seriemördare genom tiderna. Rättegångarna och erkännandena skulle nu avlösa varandra. Nästa ouppklarade fall som Thomas Quick nu erkänner gäller mordet på det holländska paret Janni och Marius Stegehuis i Apojaure 1984. I media kallat tältmordet. Gubbjörn Stigson på Dalademokraten minns fallet när det begav sig. Ja, det var vanliga hyggliga människor som bara var ute på sin drömsemester. Det var holländare som hade åkt till, jag vill minnas, som åkte till Finland först och så in över riksgränsen och så åkte de upp i, ville se fjällen. Och så fick de fel på bilen uppe i Vittangi och så fick de igång den och så for de dit och så skriver hon sista anteckning att det regnar och de plågas svårt av myggen och det är en sista anteckning hon gör när de kommer fram till rastplatsen vi har på göra. Sen hittas de döda då och det är morgonen därpå och andra turister. Vi ser inget motiv bakom dubbelmordet på två holländska turister i Norrland nu i helgen. Det säger kriminalkommissarie Sixten Sköndal vid Gällivarepolisen som leder utredningen. Sköndal betecknar morden som de mest meningslösa han har sett. De hade knivhugg på ryggen och på händerna och lite överallt på kroppen. Vad var orsaken? Finns det något motiv? Det saknas motiv till det. Holländarna hittades i fredagskväll. De låg i sovsäckar i sitt raserade tält. Polisen tror att de mördades medan de sov. Paret, en man och en kvinna, sågs senast på torsdagsförmiddagen vid en bilverkstad i Kiruna. Därifrån åkte de till det ställe vid Stora Sjöfallet, 7 mil väster om Gällivare, där de slog läger. Inga spår finns och det enda polisen har att gå efter är tips från allmänheten. Vad har du för teori? Ja, ingen annat än att det måste vara en människa som är vettvillig och utan vidare anfaller folk. Det sprider skräck. Det var ju liksom till synes fullständigt utan orsak och besinningslöst dödade och väldigt stort övervåld. Det var ju 21 och 28 knivhugg bara innan de hade fått. Så folk blev rädda och fortsatte semestra i fjällen då på den tiden. Har du varit med tidigare om någonting så motivlöst som det här? Nej, det har jag inte. Vad säger du allmänt om det här mordet? Jag tycker det är hemskt. När folk är ute och har ledighet och ska vara ute i det fria och ha det skönt och så inträffar sånt här. Thomas Quicks tidigare erkännanden om mord och övergrepp på små pojkar må ha kommit som en chock för många. Men när han nu erkänner att han också knivmördat 2 vuxna holländska turister i norra Sverige sås ett frö av tvivel hos många. Ett tvivel som i slutändan skulle nå oanade proportioner. Journalisten Gubbjörn Stigson. Det här var ju 2 vuxna människor, var det en kvinna, så det var ju... Det fanns ju en liten skepsis på flera sätt. Men när man kommer till de här kritiska punkterna, hur mordet gick till och hur de är döda, då är det ju, går det inte att bortse från det. Den så kallade sätermannen Thomas Quick åtalas nu för ytterligare 2 mord. Den här gången gäller det morden på 2 holländska turister för 11 år sedan vid sjön Apojaure i Lapplandsfjällen.
Hos Gällivarepolisen har man aldrig gett upp hoppet om att det 11 år gamla mordet på det holländska paret Janni och Marinus de Geheu skulle lösas. Paret mördades i sitt tält en sommarnatt 1984. Mordet, som betraktats som oerhört brutalt, paret knivhögs tiotals gånger genom tältduken, har omgärdats av många spekulationer. Gällivarepolisen uppger att de under årens lopp säkert förhört 1000 personer för att kontrollera tips och andra uppgifter som kommit in. Initialt, nej, de kom ingenstans. De hade någon tysk turist som hade cyklat där, en gammal boxare, som var inne i förhör men visade sig snabbt alibi. Och så var det teorier kring det här kroppsbyggandet, och det skulle varit ett gäng pojkar från trakten där någonstans som hade festat och supit, och så hade de lite osams, och så hade han, den här kroppsbyggaren, påstått enligt teorierna då tänkt hämnas på kompisarna, och så hade han tagit fel tält och massakrerat de här. Det hetaste spåret som man dittills haft i utredningen av tältmordet rörde den så kallade kroppsbyggaren. Enligt teorierna skulle han under påverkan av amfetamin och anabola steroider utfört mordet. Men den utredningen körde ganska snart fast. Men de erkännanden som Thomas Quick hittills kommit med, till exempel Thomas Blomgren och Alva Larsson och Johan Asplund, hade alla en sak gemensamt. Offren var alla små eller unga pojkar. Men nu var det plötsligt ett vuxet par. Vad skulle i så fall motivet vara? Åklagaren Christer van der Kvast berättar. Enligt en berättelse som Quick gav så var det ju tillfälligheternas spel som ledde fram till det här, en kontakt, en uppfattning han fick om de här. Man ska ha klart för sig att den beskrivning han ger av läget när det börjar bli, jag säger inte dags för mord, för låter ju konstigt, men när tanken då leder till handling, då är han ju, som han själv beskriver sig, i sitt någon slags psykosläge, och då kan han ju ha föreställningar om situationen som kanske inte är alldeles adekvata. I det här fallet så hade han någon föreställning om att ungefär så här, att de här paret som han då hade träffat på där uppe i ett visst sammanhang ville på något sätt lura honom, för han ville komma i kontakt med en pojke som var hans primära mål i närområdet. Och han fick för sig att det var någon koppling mellan den här pojken och de här holländarna, och att de på något sätt ville hindra honom från det här. Ungefär så beskrev han det, och därför vändes hans ilska eller vrede mot det här paret. Var en kan vi värdera det, men alltså ungefär så beskrev han varför det råkade bli så. Thomas Quick dömdes idag till fortsatt rättspsykiatrisk vård för knivmordet på ett holländskt par i Apojaure 1984. Quick har tidigare dömts för mord på en 15-årig pojke i Piteå, och han har erkänt en rad pojkmord under terapisamtal vid Säters sjukhus. I slutet av januari 96 står det klart att Quick anses skyldig till tältmordet i Apojaure. Men parallellt har nu en tydlig polarisering börjat växa fram, där vissa fortfarande tror på hans skuld, men där andra menar att hans erkännanden i själva verket är lögner och fantasier. I mars 96, en kort tid efter tältmordsrättegången, sänds Studio 1 med Staffan Dopping i Sveriges Radio. Den 11 januari i år i Gällivare tingsrätt uppträdde Sveriges meste massmördare Thomas Quick. Han erkänner för rätten att han 1984 mördade två holländska turister i Apojaure i Lappland. Men är Quick verkligen skyldig till morden? Kan man lita på hans erkännanden? Den kända vittnespsykologen Astrid Holgersson är inte så säker på det. Eller hur? Nej, jag har ju skrivit om detta mål av det skälet att jag menar att det finns saker i det som inte är utrett. Det finns exempelvis väldigt mycket tecken på att det här kan handla om falska erkännanden. Vi hör psykiatern Ulf Åsgård, som har stor erfarenhet av arbete med gärningsmannaprofiler. För min del så var det trots allt det att han erkände pojkmord. Och sedan övergick till att börja berätta om andra mord där, som involverade vuxna. Det tyckte jag var mycket konstigt. Och jag började liksom läsa domar och började prata med folk och sådär. Och förstod inte det här på ett helt annat plan. Va? Det här verkar inte riktigt rimligt. Va? Det här är inte klokt, kort sagt. Efter att Thomas Quick tagit på sig mordet på ett holländskt par i Apojaure 1984 och sedan döms för mord 1996, hade många nu börjat tvivla på sanningshalten i hans berättelser. Om det fanns utrymme för att ifrågasätta hans trovärdighet i det här fallet, fanns det kanske också anledning att titta närmare på hans övriga erkännanden. En väsentlig detalj med tältmordet var att Quick nu återigen pekat ut en medgärningsman. Men psykiatern Ulf Åsgård, som bland annat arbetat mycket med gärningsmannaprofiler, var en av dem som nu hade börjat tvivla. I ett förhör som sker den 23 november 1994, när det handlar om den så kallade medgärningsmannen i Apojaure, så sitter man och pratar om, om jag förstår det rätt, så tog du en så tåg till Jokkmokk och du står en cykel och Quick svarar.
och övernattar och precis och sådär. Och sen så, ja, sen åker jag vidare tillbaka då, ner till Falun, säger förhörsledaren. Ja, det är en lång resa, säger Kvick. Och sen nästa fråga, så säger förhörsledaren, känner du någon person som heter? Och sen så kommer ett namn. Och den person som nämns, det är liksom inte vem som helst då, utan en i kretsarna ganska välkänd person. Vi har journalisten Gubbjörn Stigson. Oh ja, han är känd. De har suttit på Sidsjön ihop. Han är dömd för dråp och försök till dråp. Dömd för mycket med grov brottslighet. Och det är då precis just det namn som sen Kvick hakar på själv. Och utvidgar till att få ihop det till medgärningsmän, man i Apojöre. En som många människor nog beskriver som en ganska obehaglig figur. Den mannen dras alltså in, men inte av Kvick, utan av förhörsledaren. Det är högst, högst anmärkningsvärt. Överåklagare Christer van der Kvast i en intervju i samband med rättegången i december 95. Det är en komplicerad motivbild här. Ja, det tycker jag man kan säga. Det finns en utpekad medbrottsling här också, men han ingår inte åtalet. Varför? Helt enkelt därför att Kvicks uppgifter enbart räcker inte för ett åtal. Det finns alltså ingen stödbevisning för Kvicks uppgifter exakt på denna punkt, som är ju helt avgörande. Det var ju ett par fall som vi hade alltså av Kvick lanserade medgärningsmän som fyllde någon roll och spelade någon roll i det här sammanhanget. Medföljare, åskådare, delaktiga på ett eller annat sätt. Det finns ju flera sådana fall alltså. Men problemet där är att när vi kollar dem på samma sätt som vi kollar Kvick, så har vi alltså inte kunnat konstatera annat, om man försöker sammanfatta det här, än att det var möjliga personer för detta. De fanns fysiskt tillgängliga för att kunna vara med. Men om det var frukten av hans fantasi, önskan eller ett faktum, det kom ju aldrig till klarhet om alltså. Men visst har det här varit ett problem som inte, vi får inte svara på alla frågor. Och jag kan inte ha någon uppfattning om vad som är sant och falskt i det här. Men man ska ha klart för sig utgångspunkten av faktisitet. Vi visste ju när Kvick kom med i bilden att han hade en historik bakåt som väldigt klart indikerade att han kunde vara gärningsman. Han hade alltså redan sedan sena tonåren startat med ganska våldsamma övningar med unga pojkar och var ju dömd för detta och hade gjort sig skyldig till grova våldsövergrepp, kan man närmast säga. Sen tappades han bort, kan man säga, under hela 80-talet. Och det är då de här brotten begås från ungefär, inom det tidsspannet. Vi hade ju honom alltså täckt ända fram till, kan man säga, någonstans mitten på 70-talet, och han höll på att ta livet av en homosexuell man, men inte lyckades med det. Precis som vid tillvägagångssättet vid tältmordet, så fanns det alltså dokumenterat att Thomas Kvick, under den tiden då han fortfarande hette Sture Bergvall, använt sig av kniv i samband med ett grovt våldsbrott i Uppsala 1974. Vi hör journalisten Gubbjörn Stigson. Ja, han gick ut på vad som numera då är RFSL. Då heter det Uppsala förening för homosexuella. Och där träffade han den här killen som också var inflyttad för studier. Och de följde så hem till den här killen och jag pratade med honom. Han begrep inte alls. Han tyckte de hade trevligt och sådär. Och plötsligt så bara stickade kniven i honom. Han kommer ut från ett toalettbesök där Sture möter med kniven. Det är helt oförklarligt så hur vi gick ner honom. Torkar av kniven och går därifrån och lämnar honom och dö. Men han hade skaffat telefon och lyckas ringa 90 000 och lyckas till och med ta sig ut i korridoren och öppna för polis och ambulansmän när de väl kom. Men han har berättat för mig att han fick ju veta av läkaren att tre av huggen var enskilt dödande om inte han kom under vård. Och totalt fick han, tror jag, 10 eller 12 hugg. I samband med utredningen av tältmordet genomförde man en vallning med Thomas Kvick. Under den rekonstruktionen, som gjordes på platsen där det holländska paret blev knivmördade, utrustades Thomas Kvick med en knivattrapp för att kunna visa hur han genomfört överfallet och om hans beskrivning sedan stämde överens med de skador som offren hade. Risken var nämligen stor att han, precis som vem som helst, kunnat läsa sig till detaljer om mordet i media. Journalisten Gubbjörn Stigson berättar. Ja, så den här rekonstruktionen, de får ju honom i någon slags stämning där då. När han går där så andas han ju. Hon är alldeles i någon mordstämning eller vad det är. Så han angriper ju tältet på rätt ställe, men han kommer ju inte, han är förmodligen en psykos. Så han angriper tältet på rätt ställe, men han inte kommer igenom tältduken. Han hugger besinningslöst istället för att visa då lugnt hur det går till. Då rusar han ju runt och in i tältöppningen och då det är ju, så var det ju uppenbarligen inte. Och sen gör de ju, och då säger han plötsligt nej, det blir fel sen, eller var lugna ner honom, och så får han lugna ner sig igen, så börjar de om. Och då sätter han sig och lossnar på stropparna som det var gjort, och så hugger han då i motsvarar. Sen går han igenom alltihop. Jag vill minnas att han skar upp fel gavel. Och så nej, det var den andra. Och det var det mycket riktigt också.
Själv fäste jag mig vid att han så, ja, det där hugget i halsen, sa han. Det var egentligen början till att skära av huvudet, men jag slutade med jaha, säger Anders Eriksson, rättsläkaren. Det förklarar varför det såg ut så där, för det där skilde sig från de andra. Genom att det hade arbetats inne i vävnaden. Det här var ju dels offer som inte då passade i, om man så säger, i den vanliga bilden av hans naturliga offerkategori. Och i den typen av fall, när det blev så, det här var ett väldigt tydligt sådant fall, så ställde vi ju frågan till Kvick ungefär så här: men du får väl ge oss någonting som är kontrollerbart av det här, som är väldigt konkret. Och en sån där sak som han direkt sa, det var ju det att han hade, det här var ju känt som ett knivmord, ett omfattande knivhugg och sådär. Men en sak han var mycket tidig på, när han konfronterades med kravet att han skulle vara konkret, det var att han sa att han hade slagit med något sten eller någonting hårt, kompakt, slagit det som var mannen genom tältduken i ansiktet. Och den här mannen hade en mycket påtaglig krossskada i ansiktet som sen kunde konstateras väl stämde med det som Kvick kom att berätta om det här. Och det var alltså en sån här omständighet som var helt okänd utåt i det ärendet. Och så var det nu också en fråga om ett antal knivar och att en kniv som hade använts hade fått en spets avbruten på grund av hugg mot ett revben. Och det var också sån här detalj som, om jag minns rätt nu, han var väldigt snabb på att komma in på, att det var den där med knivproblematiken. Sen beskriver han ju liksom hur Karls axel har tecknat sig när tältet välter ner och hur han är och hugger här i bröstkorgen. Och här har han ju då. Framförallt så kastar han ju en sten mot, som aldrig har nämnts någonstans. Två knivar, men bryter av deras egen kniv. Det kan inte vara något annat. Ingen kan då beskriva det utan att ha gjort. Även om skeptikerna efter domen i tältmordet började bli fler och fler, så fanns det samtidigt de som såg möjligheten i att Thomas Kvick nu kunde vara skyldig till betydligt fler mord än bara de som tidigare gällt små och unga pojkar. Alltså mord och övergrepp med pedofila tendenser. Journalisten Gubbjörn Stigson. Ja, det öppnade sig ett nytt spektrum förstås. Det fanns liksom nästan inga gränser plötsligt då. Så frågan är vad som skulle komma. Det var ju intressant förstås. Så lite skrämmande samtidigt. Och mycket riktigt. Thomas Kvicks makabra berättelser och erkännanden var inte slut i och med tältmorden. Klockan är 15:30 och här är Ekot. Den så kallade sätemannen Thomas Kvick har nu lämnat så utförliga uppgifter om ytterligare mord att han har delgivits misstanke om mord i Norge. Under förhören vid Säters sjukhus där Kvick vårdas har han berättat att han mördat två utländska tonårspojkar. Men snart skulle de som var skeptiska till Thomas Kvicks erkännanden få vatten på sin kvarn. Ja, sätemannen Thomas Kvicks påstående om att han mördat två somaliska pojkar i Norge för 7 år sedan och sen gömt kropparna i Lindesbergstrakten ifrågasätts alltså nu. Det visar sig nämligen att de utpekade offren lever i Sverige. Antingen har alltså Thomas Kvick mördat två andra pojkar eller också hittat på hela historien. Den här sensationella vändningen i Kvick-efterforskningarna bekräftas av åklagaren Christer van der Kvast i Härnösand och chefen för Drammens kriminalpolis Inge-Lise Överby. Den ena av de båda utpekade offren ska polisen redan ha hunnit höra och den andra, som också numera finns i Sverige, räknar polisen att komma i kontakt med mycket snart. Men vi tror fortfarande att Kvick talar sanning när han påstår sig ha mördat två somaliska asylsökande, det säger Inge-Lise Överby. Men vi vet inte vilka asylsökande det var, säger hon. Men man skulle snart få anledning att återvända till Norge igen. Under tiden pågår ett antal utredningar parallellt hemma i Sverige. Antalet mord som Kvick tar på sig ökar hela tiden. Men hittills har han bara fällts i 2 av fallen, Charles Selmanowicz och det holländska paret i Apojaure. Nästa rättegång skulle komma att handla om en israelisk turist som försvann 1988. Ett fall som journalisten Gubbjörn Stigson på Dalademokraten själv kom att skriva om när det begav sig. Jag var där samma dag det hände, eller samma dag jag hittades. Så jag var på plats och skrev mycket om det. Och så en turist som fredlig som kom hit och också gör en drömsemester ungefär som holländare. Jag hade varit upp till bekanta i Stockholm, åkte över till Finland, upp till Narvik, tågen ner, sågs på station vid Falafelkungen på stationen på centralstationen i Stockholm och sen det var sista säkra iakttagelsen av honom. Och då man löste in någon resecheck på Forex. Och så dök han upp på den här skogsängen och rörelse. Och det var ju också så där så omotiverat. Vad gjorde en israelisk turist uppe på den där skogsvägen? Och vem skulle ha dragit dit honom och slagit ihjäl honom? Det var ju också väldigt övervåld. Det var ett gåtfullt mord. Genon Levi blev bara 20 år. 1988 hittas han mördad, ihjälslagen med en påk, på en ödslig skogsväg i Rörshyttan. Inte allt för långt ifrån Thomas Kvicks hemstad Falun. Han är slagen sönder och samman. Han har ju fått misshandlade sådana blödningar i buken som skulle ha dödat honom, som har pågått längre och innan han blev ihjälslagen. Det är ju det som är inom några av de här detaljerna som fäller Kvick då.
skador. Han berättade om skador långt innan som har legat blött länge och slagit mot som bryter höftbenskammen. Och sådana här detaljer, annars är ju leverfallet är väldigt tunt. Så mycket som är känt så att det är svårt liksom att komma med något nytt för honom. Men det är den här obduktionsserien, alltså skadornas tillkomst som det kan bara den som har gjort det berätta så. Thomas Quick kommer att åtalas för mordet i Dalarna 1988 på en israelisk turist. Det beslutade överåklagare Christer van der Kvast igår. Mordet på Israelen såg länge ut att bli olöst, men Quick har nu tagit på sig det. Under senare år har Thomas Quick under terapi erkänt upp till 15 mord. Psykiatern Ulf Åsgård. Det där var den sommaren, alltså 1988 års mest uppmärksammade mord i den trakten. Och alla som bodde där omkring visste naturligtvis en massa saker om det. Däremot verkar det inte som om Quick, märkvärdigt nog, vet så mycket om det. För att han nämner inte den här påken som är mordvapnet från väldigt sent i sammanhanget. Va? Och visar vi en rekonstruktion, precis som man gjorde i Appojar, komplett felaktiga förhållanden. Som sagt, mordvapnet, det hade han inte glömt på helt enkelt för en väldigt, väldigt sent i utredningen. Han raljerar ju väldigt med de här mordvapnet då. Han säger att det är stenar och det är fälgkors och det är vad heter det? Domkraft. Och varje gång så skrattar folk mer och mer och mer. Men i själva verket så stod det i tidningarna ganska omgående att det var en påk som hittade på platsen som han hade slagit igen. Så det var liksom onödigt att hålla på med det. Jag vet inte varför Kvick håller på med att säga det. Kanske han har slagit med flera stycken redskap. Däremot säger han om påken att det var en påk som hittades på platsen och som var utan bark. Och ja, det är klart man kan chansa till det, men det är, jag tycker en rätt bra chansning i så fall. Och sen är platsen inte lätt att hitta till, ska jag säga. Det är samma sak där. Jag har sagt flera till de här skeptikerna som ringer mig då och då. De vill ju inte veta de här. Vill inte ta reda på de här detaljerna som fäller honom. Jag har sagt, läs inte på det här. Så åker vi och försöker hitta platsen i rörsytan. Det är ingen som vill. Och det är inte lätt. Så jag tycker det är ett jävla bra utpekande, alltså, fast de andra säger tvärtom. Det har ju suttit en man misstänkt för detta, va? Men som har släppts och dragit utomlands. Enligt en undersökning som har gjorts av SKL i Linköping, alltså kriminaltekniska laboratoriet, så är det med stor sannolikhet hans glasögon som finns på den här fyndplatsen. Mordplats är det också, för han lever är mördad på samma ställe. Då kör man över SKL med hjälp av tekniska roten i Stockholm. Och får då fram att nej, det är inte alls särskilt sannolikt att det är hans glasögon. Så den saken biffar. Det blev en dramatisk avslutning på mordrättegången mot Thomas Quick i Falun. Under 3 dagar har han berättat om mordet på den unge israeliska turist som hittades vid en skogsväg i södra Dalarna för snart 10 år sedan. Tidigare har Quick förbjudit pressen att spela in, men vid slutpläderingen idag tog han själv till orda och tillät då bandinspelning. Jag har på detta sätt dödat ett verkligt levande skuld. Sann, verklig, ihållande, tärande skuld. Jag har svarat, ansvarat för så mångas förgänglighet. Dödat innan döden var den nära. Dödat unga liv som var äkta liv på väg att i sin tur skapa levande liv. Inte för en sekund är jag beredd att försvara mina brott. Men jag vill verkligen vara med i försöken att förklara det. Och frågan för rätten att ta ställning till nu, det är om Quick talar sanning eller inte. Efter rättegången om den israeliska turisten Jenon Levy stod det klart att Thomas Quick nu fälls för sitt fjärde mord. Samtidigt hade polisen i Norge arbetat vidare med de utredningar som gällde Quicks framfart i grannlandet. Ett av fallen gällde 9-åriga Therese Johannesen som försvann spårlöst 1988. Ett fall som var lika uppmärksammat i Norge som Johan Asplund hade varit i Sverige. Journalisten Gubbjörn Stigson berättar. När ett barn försvinner spårlöst, i allmänhet så hittas det ju mördat eller levande och sånt där. Men det har ju levt kvar. Hon bara går upp i rök. Ett bostadsområde är mycket folk. Normalt sett rör sig mycket folk där. Nu råkar det vara då regnat. Det var inte så många ute. Hennes kamrater hade varit och tror jag handlat i kiosken. Och så går hon dit själv ensam. Och så bara försvinner hon. Och redan samma kväll sätts det in väldigt spaningsresurser. Och det förhörs tusentals personer. Och hon är borta. Det var det största kriminalfallet i Norge då, någonsin. Och så kommer han då plötsligt efter 8-10 år och berättar om det här. Vi hör överåklagare Christer van der Kvast. Det sades ju då att det här var det mordfall i Norge som under efterkrigstiden hade dragit störst resurser och var mest uppmärksammat när vi kom in i det.
Och jag minns bara siffran rätt ungefär. Man hade ju hört i storleksordningen alltså någonstans på 10 000 personer i det här bostadsområdet i Drammen där flickan försvann. Och att man hade kollat någonstans omkring 3-4 000 fordon som man på något sätt kunde identifiera som har varit i trakten. Och man hade inte fått napp någonstans på någonting. Och det var där man stod när man började, så att säga. Med tanke på den skepsis som vuxit fram mot Thomas Kvicks berättelser så var utgångsläget för att han skulle bli trodd i fallet med Therese Johannessen inte det bästa. Återigen var det frågan om ett enormt uppmärksammat fall. Kunde Kvick verkligen ha begått även detta förmodade mord? Vad kunde han i så fall berätta som inte redan var känt genom medierna? Och hade han någonsin ens varit i bostadsområdet i Fjäll där Therese försvann 1988? Psykiatern Ulf Åsgård och många med honom var ytterst tveksamma. När Kvick beskriver Fjäll första gången som ja, det ser ut som det gör i Bisberg, som är en liten ort i Dalarna, en gammal bruksort med låga byggnader och dessutom ganska gammalt. Va? Fjäll för den som har varit där, va? Det undgår den inte. Att detta är ett typiskt 70-talsbygge av miljontyp. Det är inte en rimlig hållning att säga att han vet saker och ting som ingen annan vet. Det är inte rätt helt enkelt. Precis som i flera av de andra fallen genomför man en rekonstruktion på platsen i Fjäll för att se om Thomas Kvick kan berätta saker som endast en gärningsman kan känna till. Det skulle ju i så fall öka hans trovärdighet. Ja, alltså, när han kommer ut så säger han, tittar han på höghusen i Fjäll, så säger jag för mig att balkongerna var gula. Var på utredarna går till fastighetsägaren och ja, det visar sig att de blev ommålade från gula till vitt 89 året efter. Han berättade att det hade varit en bank där. Ja, det fanns ju inte en utredningsmaterial, aldrig stått i någon tidning, men de kollade, ja, det hade varit en bank där. Men om det är så att man ska erkänna ett mord i Norge och man vet att det har begåtts i närheten av Drammen, som är en hyfsat stor stad i alla fall, va? Och så säger man att där i området så finns det en bank, va? Men det är ju komplett riskfritt. Klart det fanns en bank i området som heter Fjäll. Det är väl ingen märkvärdig med det. Jag menar, om polisen inte känner till det i förväg så är det som är anmärkningsvärt i så fall. Va? Att Kvick säger att det finns en bank i Fjäll, det är inte märkvärdigt. Och så, i den slänten där jag drog ner henne, där låg det plankbitar. Och frågade om vaktmästaren, jag hade besvär med för ungarna drog iväg de där plankbitarna. Och så hittade de en multen plankbit som ligger kvar där. När hon försvann så stod det en artikel i en spalt i Expressen och en där stod Svensk Press. När hon försvann. Så skulle han då ha läst den där inspalten och så satt sig i bilen här och åkte till dit och tittade på balkongerna och bräderna och sånt där. Och så åkte hem igen för att sätta på sig det oskyldigt 10 år senare. Thomas Kvick har själv flera gånger förklarat inte bara att han är skyldig utan också att han vill bli dömd. Men frågan är om det kan bli något åtal överhuvudtaget om man inte hittar någonting som styrker hans berättelse. Självklart så är det av yttersta vikt att vi hittar någonting som gör den här sammanlänkningen klar mellan han, Kvick alltså, och hans offer. För då är ju situationen sådan att saken måste prövas närmast i domstol. Detta har ju klargjort för Kvick och hans försvarare att jag ser saken så. Men så kom det ju mer och mer detaljer och så... Ja, han säger ju, han mördar ju henne då, så det är vid styckan henne vid Härlands kyrka. Så kör han in på den här vägen. Också speciellt, den var bom för i vanliga fall, men just det här dygnet när hon försvann, då var det tillarbeten där så bommen var öppen. Om man kunde hitta någon form av teknisk bevisning med hjälp av Kvicks berättelser, skulle det vara ett värdefullt bevis för att han haft med mordet att göra. Tidigt i utredningen berättar Kvick att han efter mordet slängt Therese Johannessens kropp i en kärn i den norska skogen. Och även om det i inledningsskedet förmodligen lät som ett intressant spår, så skulle det sluta i en besvikelse för utredarna. Ja, kärnen där sättemannen Thomas Kvick påstår sig ha dumpat flickans kropp ligger långt in i skogen. Man kan inte ens se kärnen från den smala skogsväg som leder in i skogen. Ändå är det den här kärnen som Thomas Kvick har pekat ut. Men nu efter många veckors slamsugning i kärnen, där man silat allt som har gömt sig på kärnens botten, nu sprider sig misstanken att Kvick har vilselett polisen. I augusti ska Kvick höras på nytt. Ytterligare några dagars slamsugning återstår visserligen. Men så här bedömer Reidar Nilsson, som är chef för de norska kriminalteknikerna på platsen, förutsättningen att i sista stund hitta något av intresse i kärnen för mordutredningen. Jag har sagt tidigare att en varje dag är lika spännande, men vi måste nog inse att möjligheten för att göra fynd är då minimal, närmast teoretisk. Psykiatern Ulf Åsgård. Det är den ena då liksom konsekvensen av det här, att i och med att det inte finns någonting att ta på så är fältet fritt för den som vill berätta. Och samtidigt så öppnas ju möjligheten för vad jag skulle kalla för mer eller mindre desperata utredningsåtgärder. Va? Jag menar, tömma en hel kärn i Norge. Det är, jag vet inte till vilken kostnad, men säkert stor.
Sen har vi räknat ut från början att det knappast skulle kunna ge någonting. Efter att sökandet i kärnan inte givit något resultat trodde många nu att man inte skulle komma längre i utredningen. Fram till sommaren 1997. Då Thomas Quick förser utredarna med en skiss som han själv ritat. Ja, det är en karta då på området där hans träsk är gömd. En teckning av en stenparti som sticker ut i vägen och så gör han en omotiverad cirkel. Och i den där cirkeln så hittar poliserna det här. Norsk polis har hittat inristningar i ett träd vid den kärn där seriemördaren Thomas Quick säger sig ha gömt kroppen efter den försvunna norska flickan Therese Johannesen. Quick har själv talat om för polisen att han ristat in symbolen i trädet som finns vid kärnen Ringen, bara några kilometer från svenska gränsen vid Örje. Omotiverad cirkel där det hittas ett träd med skåror och biologerna konstaterade att gjort 1988 när hon försvann. Och så han påstår sig att bränt upp, först styckat och grävt ner Therese Johannesen och sen har han tagit fram skelettet, krossat det och bränt upp det. Förra sommaren undersöktes en kärn i området grundligt utan resultat. Och nu ska den norska polisen leta vidare på de platser där Quick sagt sig har grävt ner delar av den döda kroppen. Och man har ju eldar i den här Örjeskogen då i Norge hittat benbitar. Bara en så pass stor som man kan sätta en skåra i den. Och även om man inte kan säga att det är tre så är det, vem är det då? Någon är det. De benrester som hittats vid en kärn i södra Norge kan komma från den norska flickan Therese Johannesen som den morddömde Thomas Quick säger sig ha dödat och begravt på platsen. Ja, under ett stort medieuppbåd så inleddes idag rättegången mot Thomas Quick i Stockholm. Quick står åtalad för mordet på en norsk flicka för nästan 10 år sedan och under eftermiddagen så har han själv berättat. Rättegången beräknas pågå under cirka 7 dagar och hålls i säkerhetssalen i Stockholm på grund av hot som har riktats mot Thomas Quick. Efter fyndet av benbitarna i skogen i Norge hade man nu äntligen den tekniska bevisning som man tidigare saknat. Fyndet hade gjorts med hjälp av berättelser från Quick om att han bränt upp kroppen av 9-åriga Therese Johannesen efter mordet. Men eftersom DNA i benresterna var förstört och ingen komplett kropp hittats kunde man inte vara 100% säker på att benresterna verkligen härstammade från Therese. Vi hör psykiatern Ulf Åsgård. När det gäller Therese så är det väl så att den bevisning som man tycker finns där var nämligen en benbit. Och som jag undersökt då på alla sätt och vis. Detta ben påstår ju de då är humant ben och att det kommer ifrån en ung individ. Och sen är det ju så att om man tittar i små askhögar i skogen så är det ju väldigt konstigt om man inte hittar benbitar. För att små askhögar, de har uppkommit när folk har suttit och ätit mat. Va? Journalisten Gubbjörn Stigson. Det där bråkar med Åsgård om i tv. Ni hittar kilovis med sådana där bevis som ni går ut på Mälaröarna. Och att det är fläskkotlett. Men det är skillnad på mänskligt ben och djurben och det ser man faktiskt skillnaden på bilder i utredningen. Människan växer långsamt, du är inte vuxen förrän du är 17-18 år. Men att djur är vuxet efter 1 år. Och då har de, då är det en större, tjockare, hårt ben och större övergång till märg. Medan människan har, en ung människa har ett väldigt tunt benskal och märgen är mycket större. Så de säger ju, två av Europas främsta osteologer, Per Holk och Thomas Helmer, säger att det här är människa åldern 50-15 år. Och vem skulle det vara om inte Therese? Men jag och andra har frågat experter på ben så säger de ju att de experter som polisen har utnyttjat, de talar delvis mot bättre vetande. Thomas Quick dömdes idag för mordet på norska 9-årige Therese Johannesen sommaren 1988. Hedemora tingsrätt anser att utredningen har sån styrka att det ställs utom rimligt tvivel att Quick begått den gärning som åklagaren har beskrivit. Thomas Quick kommer även i fortsättningen att vårdas på Säters rättspsykiatriska klinik. Alltså jag är inte jurist utan jag är läkare. Men jag har ju sysslat med det här området under många år. Jag har ju sett en del. Flera av de här domarna höjer man ju på ögonbrynen även som lekman så att säga. Jag ska ta ett bra exempel. I fallet med Therese så är det ju så att Quick berättar att han passerar ett grönt hus med stående panel och en man i 70-årsåldern som står utanför huset. Och så småningom så hittar då polisen fram till ett hus som är lämpligt i sammanhanget. Och då skriver domstolen så här, alltså detta är mycket märkligt. Angående det här huset så skriver man, panelen var mycket riktigt stående men färgen var röd. Taket var dock grönt och huset omgavs av gröna träd, varför huset säkert gav ett grönt intryck.
Jag menar, hur ofta är det som man uppfattar ett rött hus som grönt därför att omgivningen är grön? Jag menar, lyssnaren uppmanas att själv försöka undersöka detta, hur det är möjligt liksom. Det är verkligen dåligt hantverk i flera fall. Men historien i Norge var inte slut än. Efter Therese Johannesen-domen 1998 skulle Kvick komma att dömas för ytterligare två mord begångna i vårt grannland. Det första fallet rörde 17-åriga Trine Jensen som mördades 1981. Journalisten Gubbjörn Stigson berättar. Han åker nog dit bara för att hitta någon på att förgripa sig på alternativt eller möjligen mörda. Och vad gäller Trine då så påstår han att han frågar henne var slottet ligger och så lyckas han övertala henne och visa henne honom slottet. Och så drar han iväg med henne dit till platsen där hon ser den mördas och hittas. Och ja, det låter inte allt för ologiskt om man nu godtar att Kvick är den han är. Trine, hon försvinner ju på väg och ska handla någonting. Hon har varit och hämtat pengar av mamma. Hon är en skötsam tjej som sjunger i kyrkokör och sådär. Ja, han berättar ju hur han har dödat henne. Svarar ju mot... Han kan visa platsen sådär som på några meter när. Han säger att han har klätt av henne på underkroppen. Han beskriver hur han har mördat henne med väskremmen. Hon är mördad med sin väskrem. Hon är slagen i misshandlad i övrigt. Han säger att han har lagt kvista på kroppen och jag vet att Svanne Kvast sa att ja, då fick vi en aha-upplevelse. För vi hade undrat varför de där låg där men räknade med att de hade blåst ner från träna. Vi hör överåklagare Christoffer Kvast. Hans berättelse om platser kan ju dels ha det innehållet att han först berättar med lite mer övergripande var det hela ska äga rum. Sen så kan han skissa hur platsen ser ut, vad det är för omständigheter i terräng och annat. Och sen slutligen kan han komma att vallas. Det är en ganska vanlig utveckling i metodiken omkring kvickutredningarna. Eller att han vallas i ett avseende och avviker då till någonting annat, vilket han gjorde i Norge vid ett tillfälle. Där vi egentligen var på väg i ett ärende för vallning och han plötsligt bestämde sig för att avvika åt ett helt annat håll. Så det var ingången i det ärendet. När man är på väg till platsen för en rekonstruktion där Trine Jensen hittades avviker plötsligt Thomas Kvick och styr mot en helt annan plats. Besviket konstaterar de svenska utredarna att Kvick i det här fallet inte alls vet var han är på väg. Tills de norska kollegorna förvånat konstaterar att man nu istället befinner sig på en annan mordplats som då var okänd för svenskarna. Platsen var den som 23-årige Gry Storvik hittades mördad på 1985. Och nu fick plötsligt ännu ett fall nytt bränsle. Fallet med den mördade Gry Storvik. Gry skulle kunna vara logisk. Hon är ju ett potentiellt mordoffer redan från början. Hon är ju prostituerad och narkoman. Och henne kunde man ju följa i rätt mycket under kvällen. Hela narkoman Oslo upprördes över det här, så det var många som samarbetade med polisen i den undervärlden och ändå kunde man inte hitta den här. Hon skyllades från sina vänner med att säga att hennes sista torsk skulle lova skjutsa hem henne. Och så hittas hon då på en parkeringsplats i Kolbotten som ligger utanför södra Oslo. Och det säger han nu, och det är också sådana här slående detaljer som vi helt enkelt inte kan. Han påstår att han hade mördat henne på en presenning liggande på rygg. Och när hon hittas låg hon fram stupan men blodet rann uppåt. Fullt med sådana här detaljer. Likfläckarna visar att hon har legat på sidan. Han påstår att han lagt henne på sidan i baksätet av bilen. Han påstår att han lämnade en naken sån där som på klockan för det skulle symbolisera hennes ensamhet. Och sånt där. Men Trine Jensen och Gry Storvik är lite speciella i fallet Thomas Kvick. Under hans unga år hade han begått övergrepp och närmanden mot framförallt unga pojkar. Hans första påstådda mordoffer, Thomas Blomgren och Alva Larsson, var även de unga pojkar. Det holländska paret i tältmordet var förvisso vuxna och 9-åriga Therese Johannesen var en liten flicka. Men nu hade han i så fall även gett sig på två unga kvinnor, 17 respektive 23 år. För psykiatern Ulf Åsgård, som arbetat mycket med gärningsmannaprofiler, var det här en något märklig detalj. Det visar sig att han tillhör en grupp av seriemördare som är så sällsynt att de inte finns nästan. Med en del nya klassifikationsmetoder som finns så kan man dela in seriemördare i fyra kategorier med utgångspunkt ifrån metoder och fynd och så. Och där är det ganska sällsynt att de, om man tänker sig ett rutnät, att det är ganska sällsynt att folk gör brott i så att säga två olika rutor som ligger bredvid varandra. Och ohyggligt sällsynt att man gör brott i diagonalt motställda rutor. Och ingen bland de hundratals personer som man har undersökt på detta sättet i USA har ju träffat alla rutor. Men se, det gör Kvick.
Och på det sättet är han ju komplett världsunik som seriemördare. Ja, så unik som man kan säga att nej, det är väl helt enkelt inte så. Under 2000 dömdes Thomas Quick för de två morden i Norge på Trine Jensen och Gry Storvik. Och året efter var det så dags att ta tag i det fallet, så 1993 startade historien med Thomas Quick. Fallet med Johan Asplund. Det hade nu gått 8 år sedan han började erkänna under terapisamtalen på Säters sjukhus. Men kanske var utgången i Johan-fallet tämligen väntad både för skeptiker och troende. Idag dömdes seriemördaren Thomas Quick för mordet på den 11-årige Johan Asplund i Sundsvall för nästan 21 år sedan. Rätten anser att det är ställt utom allt tvivel att det var Quick som förde bort och dödade pojken. I och med att Quick 2001 fälldes för det mord som var det första som han erkände 1993 kan man säga att cirkeln nu var sluten. Men Quicks erkännanden så här långt omfattade mängder av offer. Betydligt fler än de som avhandlas i rättegångarna fram till nu. Men frågan är om vi någonsin får svar på vad som hänt i alla de fallen. Thomas Quick valde i alla fall att 2001 inte längre medverka i någon mer utredning. Fortsätter med svenska nyheter. Alla pågående förundersökningar om mord mot Thomas Quick läggs ner. Det här beslutade överåklagare Christer van der Kwast idag. Anledningen är att Quick inte längre vill medverka i några polisutredningar sedan hans trovärdighet ifrågasatts. Hittills har Quick dömts för 8 mord. Han har erkänt ett 20-tal mord. Han tycker att han är förtalad och förlöjligad och vad det är då. Och därför vill han inte vara med längre. Och jag menar, det hade ju kunnat gått att fortsätta. Jag har försökt sagt åt honom att plocka fram ett lik. Jag har redan plockat fram oemotsägliga saker. Och det har han ju. Och jag bedömde ju då att det fanns ingen utvecklingsmöjlighet. Vi kan ju inte sitta och vänta hur länge som helst har en öppen utredning, om man så säger. Utan läget är ju då att då stänger man det hela. Så att, ja, beslutet blev det här nu. Och det har ju inte hänt någonting därefter heller som har gett oss anledning eller någon annan anledning att gå in i det här. Jag tror att faktiskt att det är tvärtom. Han har funnit sig nu att det är mycket skönare att ha det så här än att plågas med det här. Och jag menar, de säger att han har vunnit fördelar. Vad var det? Jo, uttryckte det. Lyxiga resor, under lyxiga former får man till Norge på vallningar och sånt där. Och då får han bo på Ullevåls sjukhus istället för på Säter. Men innan han började erkänna så gick han ju fri. Var han ju ute hela dagarna med det där kortet och kunde manipulera det och vara i Märsta. Och hade ju lägenhet klar. Han skulle varit en fri man för länge sedan om han inte började. Han skulle förmodligen varit ute 93-94. Jag tänker det också. Tänk om man ändrar sig och plötsligt plockar fram ett lik. Vad säger de då? Det har jag inga större problem med. Däremot så skulle det visa att jag hade fel i min förmodan att han inte skulle kunna mörda. Det får jag väl leva med då. Men det skulle inte ändra min uppfattning alls om de här sakerna. De här sakerna står som de gör. Han har absolut inte kunnat berätta hur det har gått till. Och han har inte kunnat visa på sin delaktighet i det hela. Och utredningarna har vanskötts av polis och åklagare på ett högst förvånande sätt. Som jag bara inte kan förstå. En del av de som är mest frekventa debattörer i ämnet. De börjar haka upp sig på något ämne. Och säga att det här håller inte. Det här är inte tillräcklig bevisning. Och så. Och sen när det plötsligt utvidgas att allting han har sagt, alla ämnen då är bara ljug och båg och manipulation. Och alla vi som har sysslat med det förstår inte vad det handlar om. Och, så. Och domstolarna blir lurade och så vidare. Ja, visst kan man ha den uppfattningen om man så önskar. Men ska man debattera det här på något sakligt sätt så måste man ju ha samma utgångspunkter. Vad är det faktiskt man pratar om för någonting? Ja, men vad skulle jag ha för intresse av att säga, lagföra personer som på något sätt skulle vara oskyldiga eller helt eller delvis då? Vad skulle jag ha för intresse av det? Och ägna åratals möda och elände åt den här utredningarna om det inte vore så att det fanns sakliga grunder för det. Jag har lite svårt att förstå utgångspunkten för den argumenteringen så att säga. Du hörde Petri Dokumentär om Thomas Quick. Programmet gjordes av mig, Kristoffer Hansson, och tekniker var Karin Eller. På Petri Dokumentärs hemsida på sr.se/p3 kan du ladda ner fler dokumentärer och hitta information om kommande sändningar.